Hej allesammans, mitt namn är Mikael Grenholm och jag skriver på en blogg som heter Hela Pingsten. Jag har bestämt mig för att göra dessa 5 YouTube-klipp för att behandla en lära som jag upptäckt skapar stort inflytande i kyrkan. Och jag tror att den skapar väldigt mycket destruktivitet och att den skapar osäkerhet hos väldigt många. Så därför har jag gjort dessa 5 YouTube-klipp och de går under titeln Falska andar eller den helige ande. En apologi av den moderna karismatiska rörelsen. Men jag tänkte börja med att berätta en liten historia. Det är så här att jag har en kompis som heter Daniel. Och han är liksom jag med i en jättebra grej som heter Pannkakskyrkan. Vi i Pannkakskyrkan, vi går ut på stan och serverar pannkakor till folk och ber för dem, snackar med dem och så vidare. Och min kompis Daniel, han berättade för mig om när han var på ett bönemöte med Pannkakskyrkan för 5 år sedan, ungefär. Och de samlades och bad lite grann. Och i slutet av mötet så bestämde de sig för att de skulle be för olika sjukdomar som de samlade hade. Och Daniel, han tyckte det där med helande som de snackade om var väldigt, väldigt mysko. Han gillade inte alls. Men faktum var att han hade haft ont i ryggen under hela sitt liv. Han hade haft problem med ryggen under hela sitt liv. Och just den här kvällen var smärtan väldigt intensiv. Så att när de frågade honom om han var sjuk på något vis, då sa han ja, det kan jag be för min rygg. Men han var fortfarande väldigt skeptisk mot att det skulle fungera. När de skulle börja be så var det en av tjejerna som var samlade som kom på idén att den här ryggsmärtan du har kanske beror på att dina ben är olika långa. Så de mätte benen och mycket riktigt var det ena benet lite kortare än det andra. Så då föreslog den här tjejen, ja men då kan vi be att det ena benet växer ut. Och Daniel tänkte, nej men tjena. Nu är de helt tokiga. Men han kände att han inte riktigt hade chansen att säga nej. Så han tillät dem göra detta. De började be att hans ben skulle växa ut. Och när Daniel sitter där och ber tillsammans med dem, även om han inte är så jätteengagerad i bönen, för egentligen är det här ingenting som han tror på, då börjar han se en arm skaka. Och han tänker, vad är det här? Då håller han fast den skakande armen med sin andra hand. Men då börjar båda armarna skaka. Och han begriper inte vad som händer. Och så känner han hur någon drar i hans ena ben. Det ben som var för kort. Så han tänker, nej det här var lågt. Nu håller de på att lura mig. Så han öppnar ögonen. Hittills har han haft dem stängda. Och han ser att det är ingen som drar i hans ben. Så han ser sitt eget ben av sig själv. Utan att han gör någonting växa ut. Han kan känna det. I hela benet. De andra som sitter där, de ropar till. När de inser vad som har hänt så säger de åt Daniel, ja men res dig upp då, pröva att gå omkring. Och Daniel är väldigt chockad. Han reser sig upp och börjar gå, och till en början så lutar han lite grann, för eftersom att hans ben hela hans liv har varit lite för kort, så han lär sig att gå lite smålutandes för att kompensera detta. Men nu behöver han inte göra det längre, för hans ben är av samma längd. Och det är de in till denna dag. Daniel är en väldigt god vän till mig, för det är flera av de andra som var med vid det här tillfället som också är goda vänner till mig och kan verifiera den här händelsen. Om du vill ha mer detaljer så är det bara att kontakta mig, så kan jag fixa så du kommer i kontakt med några av dem. Nå, vad är det då jag vill säga med den här historien? Jo, idag finns det många kristna som menar att när Daniels ben växte ut så var det inte på grund
av den helige ande som de bad skulle växa ut benet. Det hade ingenting att göra med att de bad till Gud. Utan det var en falsk ande som växte ut det här benet. Det var ett falskt under som skedde. Och hur kan vi veta det? Jo, för att Daniels armar började skaka. Det kan låta absurt, men det här är faktiskt en lära som håller på att få mer och mer inflytande i kyrkan idag. Den här läran har, vad jag vet, inget officiellt namn. Så jag har gett den ett eget namn, nämligen manifestationismen. Som ni ser så tycker Microsoft inte att det är ett riktigt ord. Men jag tycker att det uttrycker det centrala i den här åskådningen. Det finns ingen central rörelse och det finns ingen riktigt central ledare för den här åskådningen, utan det är en lära som har spridit sig mest på gräsrotsnivå, framförallt via internet. Det är därför inte en enhetlig lära och det finns många varianter. Så i den här första delen av mina 5 YouTube-klipp när jag behandlar den här läran så har jag valt att utgå från främst 2 källor när jag beskriver det jag kallar för manifestationismen. Den första källan är en bok som heter Kundalini Warning, Are False Spirits Invading the Church? Av Andrew Strom. Det är en väldigt inflytelserik bok bland de engelsktalande manifestationisterna och har vunnit stort inflytande. Och det är därför som jag har den som första referens när jag försöker åskådliggöra vad den här läran säger. Den andra källan är en hemsida som heter Bibelfokus, en svensk hemsida. Det är väldigt många som läser den och den lär ut i princip samma sak som Kundalini Warning, fast det är på svenska. Jag tycker det är väldigt viktigt att ägna stor del av min kritik av manifestationismen åt att verkligen åskådliggöra vad det är dessa personer lär. För i den här debatten och i de här sammanhangen så förekommer väldigt många falska anklagelser. Och det är väldigt många anklagelser av att den och den lär det och det som inte riktigt stämmer överens med verkligheten. Så jag har försökt verkligen att sätta mig in i hur man tänker när man står på den här åskådningen och försökt sammanfatta det. Om det inte riktigt stämmer överens eller om jag säger något helt knäpp så får ni gärna meddela det. Jag har försökt sätta mig in i vad det är. Centrala begrepp inom den här åskådningen är falska andar, falska profeter och avfall. Och då inte i betydelsen sopor, utan i betydelsen att kyrkan har fördärvats av dessa falska andar och falska profeter. Att det finns falska andar skriver Bibeln väldigt tydligt om. Bibeln påstår aldrig att Gud är den enda källan till övernaturliga fenomen, utan onda andemakter kan åstadkomma falska under som inte leder till Gud, som inte leder till evigt liv, utan som leder till fördärvet och som leder till olycka och som leder till mörker och ondska. Och därmed så finns det inte bara goda profeter och sanna profeter som talar Guds ord, utan det finns
falska profeter som ger sken av att vara de som talar det Gud vill säga och de som förmedlar hans vilja. Men egentligen så styrs de av några av dessa halskandar. De har onda avsikter och vill inte leda människor till Gud även om de ger det skenet. Det här är väldigt centralt bland de som jag kallar för manifestationister. De älskar att citera de bibelställen som talar om det här. Och i del 2 så kommer vi gå igenom vad Bibeln säger om falska andar och falska profeter. Och kontrollera om manifestationisterna, manifestationisterna har dragit rätt slutsats. Anledningen till att jag har ett med så svåruttalat namn, det är att det centrala i den läran som jag hittade i Kundalini Warning och Bibelfokus och flera andra bloggar och hemsidor och YouTube-klipp, det är manifestationer. Och själva begreppet manifestationer gör ett kritiskt till. Jag vill hellre tala om reaktioner. Det kommer jag ta upp mer i del 3. Men vi kan kalla det för manifestationer tills dess. Eller så kallade manifestationer. Med detta begrepp menas hur människor beter sig på karismatiska möten. När människor reagerar på det man då menar vara Guds kraft, men det manifestationisterna ofta menar vara en annan andes kraft. Och det finns tre sorters manifestationer som manifestationisterna menar pekar på att det inte är den helige ande. Det första kriteriet för att avgöra om det är en annan ande än den heliga ande, det är om manifestationerna liknar manifestationer som förekommer inom det okulta eller inom New Age. Eller till exempel, som Andrew Strom då argumenterar, en hinduisk inriktning som heter Kundalini. Det många manifestationisterna gör, det är att de jämför hur människor beter sig inom det okulta, inom New Age, inom Kundalini, med hur människor beter sig på karismatiska möten. Och det som jag har sett i Kundalini Warning och på Bibelfokus, det är inte en rättvis jämförelse. Och det är inte en objektiv jämförelse. Utan det man gör, det är att man blundar helt och hållet för olikheterna. Och så tar man fasta på när de så kallade manifestationerna liknar varandra. Man tar minsta gemensamma nämnare och man bryr sig inte om hur ofta en så kallad manifestation uppkommer. Utan om den uppkommit någon gång och lyckas hamna på YouTube, så tar man det som representativt för en hel rörelse. Stora delar av den karismatiska rörelsen har Kundalini Warning, Bibelfokus med flera utpekat som drivna av falska andar och inte den heliga anden. De har lyckats utpeka en väldigt stor del av den moderna karismatiska rörelsen i västvärlden som driven av onda andar av en enda anledning. Och det är att de tycker att manifestationerna liknar det okulta. Det man inte tar någon som hänsyn till, inte någon som helst hänsyn till, det är om personerna, om ledarna inom dessa karismatiska sammanhang tar avstånd från det okulta.
och om de bekänner Jesus som sin herre, och om de älskar Jesus som alla de personer som besöker deras möten älskar Jesus och söker Jesus. För fallet är att inom alla de sammanhang, i vart fall de som jag känner till som utpekats som drivna av falska andar och där falska profeter och ledare, då tar man bestämt avstånd från allt det okulta, från allt new age, från allt kundalini. Det inte har med det att göra, utan man söker endast Gud. Och då argumenterar manifestationisterna att man är vargar i fårakläder. Att man ger sken av att vara kristna, man ger sken av att ha den helige ande, men egentligen så är det falska andar. Och det visar sig i manifestationen. Och sagt, det första kriteriet är om det liknar manifestationer inom det okulta. Och då kan man till exempel peka ut att på vissa New Age-möten när människor upplever att de får kontakt med någon mystisk namnlös kraft, så börjar de skaka. Och då drar man alltså slutsatsen att när min kompis, nu ska vi inte utgå honom, men när vem som helst, när vilken kristen som helst skakar för att de upplever att en helig ande är närvaro, då är det inte en helig ande. Oavsett hur mycket personen ber kom helig ande, oavsett hur mycket den personen älskar en helig ande och vill ha mer en helig ande, oavsett hur mycket den här personen tar avstånd från alla falska andar, så är det ändå en falsk ande som fyller den personen på grund utav att personen ska. Likaså om någon person gråter för att den upplever syndanöd eller för att den känner sig liten i närhet med Guds helighet, eller om personen skrattar för att den känner sig uppfylld av glädje för att han eller hon har fått evigt liv i Jesus, för att Jesus älskar honom, så pekar manifestationisterna, ja, men det finns folk som gråter och skrattar inom kundalini, och därför så är det falsk ande. Det är första kriteriet. Det andra är att det inte förekommer i Bibeln. Och då gör man inte någon skillnad på obibliska saker och utombibliska saker. Det vill säga, om ett fenomen inte motsäger Bibeln men ändå inte förekommer i Bibeln, då är det inte den helige ande. Jag vet inte riktigt om ni hänger med vad jag försöker säga. Men det man argumenterar för är att allt som ska hända på karismatiska möten måste förekomma i Bibeln. Man formulerar inte så. De flesta har nog inte en så extrem åskådning att om något inte förekommer i Bibeln så ska det inte ske en kyrka. Men det är ändå den slutsatsen som man tvingas dra när man ser på deras argumentation. För när någonting inträffar på ett karismatiskt möte, om någon menar sig ha upplevt ett under, eller om någon reagerar på Guds kraft på ett visst sätt, då är frågan manifestationisterna ständigt ställer sig: var finns detta i Bibeln? Och då menar man alltså att det räcker inte att det inte säger emot Bibeln, utan om det skulle kunna förekomma i Bibeln, om det stämmer överens med Guds karaktär, hans kärlek, hans kraft och hans välvilja mot människor, men inte förekommer i Bibeln, då är det ändå inte en helig ande. Utan då är det nog en falsk ande, så argumenterar man genom positionisten. Och det tredje kriteriet på att en manifestation inte är av en helig ande är att de är konstiga. Rent bokstavligen. Många engelskspråkiga manifestationister talar om weird manifestations.
Och det är alltså lika subjektivt som det låter. Så när manifestationer inte stämmer överens med hur manifestationisterna tycker att de ska vara, då handlar det enligt dessa om falska under. När ett under sker på ett karismatiskt möte, när någon blir helad och det verifieras av läkare, eller när flera kan berätta om att en oförklarlig händelse har skett, så handlar det inte om den helige andes verk, utan på grund av att manifestationerna påminner om New Age eller inte förekommer i Bibeln eller är allmänt konstiga, så måste undren vara utförd av en falsk ande och alltså vara något av de falska under som Bibeln talar om. Och det händer inom vissa manifestationistiska kretsar att man talar om en falsk smörjelse. Och även om inte alla använder det begreppet, så är det ändå väldigt centralt i läran att när människor kommer till ett karismatiskt möte och sträcker ut sina händer för att ta emot den helige ande, och mötesledaren, som är ett manifestationist, är en falsk profet, ber att den helige ande ska fylla dem, och de börjar uppleva manifestationer som inte stämmer överens med manifestationisternas regelverk, då är det en falsk smörjelse som man får. De falska andarna sprider sig vidare. Så när dessa åker hem till sin hemförsamling och ber för andra, så sprider sig dessa falska andar vidare. Så de sprider sig som ett virus i kyrkan. Och av det jag hittills säger, så kan man inte visa på hur de här falska andarna tog sig från Kundalini eller New Age från första början. Men man menar sig att på något vis så har de här mystiska, okulta, demoniska andarna tagit sig in i kyrkan och sprider sig vidare genom falska smörjelser. Det centrala är alltså manifestationer. Man försöker även kartlägga felaktiga doktriner och heresier och även synder hos de människor som man pekar ut som falska profeter, med olika resultat. Det största problemet som man gör anser jag vara att man buntar ihop en väldigt stor del av den karismatiska rörelsen, så att de som ägnar sig åt tvivelaktiga läror, för sådana finns, med de som inte står för dessa läror. Man buntar ihop de som har begått synder av olika slag med de som inte har begått samma sorts synder. Och det jag tycker är hemskt är att man endast fokuserar på dessa människors synder. Man blundar för den goda frukten. Man blundar för att människor kommer till tro på Jesus och får evigt liv inom den här rörelsen. Man blundar för att människor blir genuint helade, bekräftas av läkarrapporter att de har fått ett fullständigt tillfrisknande på ett mirakulöst sätt. Man blundar för allt det goda. Man fokuserar endast på brister och svagheter hos dessa människor och argumenterar för att det inte bara är mänskliga brister och svagheter, utan att detta beror på en falsk ande. Det är detta som visar att det är en falsk andegörning. Majoriteten, allt det goda, all undervisning om Jesus, allt fokus på Jesus, det är en illusion. Det stämmer inte överens med det onda och okulta som egentligen utgör kärnan för den moderna karismatiska rörelsen. Manifestationismen är obiblisk. Bibeln
sätter upp helt andra kriterier för hur vi ska avgöra om det är en falsk ande i görningen och om vi har med en falsk profet att göra. Manifestationismen tar heller inte hänsyn till de manifestationer som förekommer i Bibeln. Man omtolkar dem och man tar inte hänsyn till de manifestationer som har förekommit genom kyrkohistorien. Och manifestationismen är ett modernt uttryck på en kritik, en stark kritik som närmast liknar en förtalskampanj mot den karismatiska rörelsen, som inte alls är ny, utan denna sorts kritik som enligt dem själva är urskiljning, men som skiljer sig på Bibelns definition från urskiljning ganska rejält, har funnits i hundratals år. Och den liknar väldigt mycket den våldsamma kritik som kom mot pingströrelsen, som det är väldigt få idag som håller med om. För nu riktar man sig åt andra håll. De som utpekas som falska profeter idag är inte minst kristna ledare som har kopplingar till något som kallas för Toronto-välsignelsen. Sen finns det även många pingsvänner och många inom trosrörelsen som också utpekas som falska profeter. Och den enda gemensamma nämnaren för den här väldigt stora gruppen människor, om man även tar hänsyn till alla som tillhör dessa så kallade falska profeters kyrke, som lyssnar på dessa undervisning och så vidare. Den enda gemensamma nämnaren är manifestationerna. Och att alla dessa tar bestämt avstånd från kundalini och new age och det okulta. För mig personligen så är kritiken mot de som har kopplingar till Toronto-välsignelsen viktigast. Så jag kommer diskutera huruvida de inom den här rörelsen, som är rätt så spretig rörelse och inte särskilt enhetlig, men människor som har kopplingar till Toronto-välsignelsen, huruvida de verkligen är falska profeter enligt Bibelns definition. Så del 2 kommer alltså handla om vad Bibeln egentligen säger. Del 3 kommer behandla manifestationer, så kallade manifestationer, dels i Bibeln och dels i kyrkohistorien. Del 4 kommer behandla historien av förtal mot karismatiker, och del 5 kommer behandla om de här Toronto-profeterna, alltså karismatiska ledare som har kopplingar till Toronto, det är falska profeter enligt Bibelns definition.